påskafton. Det här är rubrikerna i kvällens Aktuellt. 2/3 rabatt för landstingsanställda. SJ-rabatter, senaste nytt i kampen om arbetskraften. Please. Don't execute him, please. Avrätta honom inte. Dramatisk vädjan från hustru till en av gisslan och hängningen sköts upp. Är USA och Israel maktlösa mot de som håller gisslan? Aktuellt frågar en Mellanöstern-expert. Och dagis för pensionärer. USAs växande skara åldringar kräver service och makt. Reportage i Aktuellt. Först det senaste blomstret i SJs rabattflora. Nu ska Arbetsmarknadsverkets alla anställda kunna åka även privat för halva priset. Och landstingsanställda i Skaraborgs län kan få upp till 2/3 av biljettpriset i rabatt. Att låta anställda få resa billigt på tåg privat är en ny giv bland offentliga arbetsgivare. Genom färska avtal med SJ behöver en landstingsanställd från Skaraborgs län, till exempel en läkarsekreterare som ska åka från Skövde till Stockholm, aldrig betala fullt pris 229 kronor utan åker för 149 kronor eller bara för 79 kronor om det råkar vara röd avgång. En arbetsförmedlare någonstans ifrån som vill åka samma sträcka betalar rätt och slett halva priset, 115 kronor. Och för den AMS-anställde gäller rabatten också familjens biljetter. Måste ni ha det här för att behålla folk? Nej, inte måste. Men det är en personalförmån. Och det är naturligtvis ett inslag i att göra oss attraktiva som arbetsgivare. Men ni får ju betala för det här. Det är alltså inte SJ som bjuder på mer än knappt hälften av rabatten, så att säga. Ja, nej, det är riktigt. Det innebär ju en kostnad för verket. Det kostar alltså arbetsgivaren, eller som i Skaraborgs fallet, landstingspersonalens ekonomiska förening att skaffa rabatterna. För SJ är det helt enkelt en bra affär. Absolut. Vi ser det helt affärsmässigt. Det är så vi ska bedriva vår verksamhet inom SJ. Kan ni inte sänka priserna överlag istället så alla kommer åt det här istället för att hålla på med såna här krångliga avtal? Vi har ju gjort en stark satsning i sommar. Ja, men mera? Mera, ja, det kommer. Men de här avtalen är ju förmånliga naturligtvis för företagen. Det är därför de träffar dem. I kväll råder stor spänning och osäkerhet om gisslans öde i Libanon. En grupp som säger sig hålla den brittiske förhandlaren Terry Waite hotar att döda honom vid midnatt. En annan som håller amerikanen Joseph Sisipio sköt för en stund sedan upp tidsfristen i 48 timmar. Detta efter hans hustru som hade vädjat i Beirut och vädjat personligen. Please. Don't execute him, please. Trots att olika shia-muslimska grupper i Libanon nu hotar avrätta fler i den västerländska gisslan vägrar Israels regering att, som det heter, ge efter för hotelser. Det innebär att Israel inte friger den shia-muslimska ledaren Obeid som kidnappades av israeliska kommandosoldater i södra Libanon i fredags. Israel vill utväxla Sheikh Obeid mot 3 tillfångatagna israeliska soldater och samtliga kidnappade västerlänningar i Libanon. Men de israeliska myndigheterna är uppenbart oroade över utvecklingen det senaste dygnet, inte minst över kritiken från USA. Idag tillsatte regeringen här i Jerusalem en speciell krisgrupp under ledning av den biträdande utrikesministern Netanyahu. Gruppen ska arbeta med gisslandramat 24 timmar om dygnet. Israel har också vädjat till det amerikanska folket att inte låta, som man säger, terrorism få påverka relationerna mellan USA och Israel. Premierminister Shamir antyder idag att Israel har kontakt med shia-muslimerna i Libanon. Shamir sa att man har ständiga kontakter med olika grupper. Mannen i centrum av dramat, Sheikh Obeid, sitter fängslad på hemlig ort i Israel. Han uppges idag ha erkänt att han deltagit i kidnappningen av den mördade amerikanske FN-översten William Higgins. Abdelkarim Obeid är 36 år gammal, utbildad i Iran och har enligt israeliska underrättelsekällor lett Hezbollah-milisen i södra Libanon sedan 1984. Obeid anses här i Israel ha spelat en central roll i attackerna mot Israels armé i den remsa av södra Libanon som Israel ockuperar och kallar sin säkerhetszon. Dessutom beskylls Obeid för att ha beordrat flera raketattacker mot civila mål inne i Israel. Men från shia-muslimskt håll i Libanon förnekas att Obeid skulle vara en våldets man.
Han är en religiös ledare, heter det. Det ser nästan ut som om israelerna har målat in sig ett hörn här och har ganska svårt att få till stånd den här byteshandeln som de vill ha, eller hur? Ja, problemet för Israel är väl det att de israeliska soldaterna som hålls som gisslan eller som är tillfångatagna i Libanon inte har tagits av den här gruppen som Obeid tillhörde, alltså den shia-ledare som Israel kidnappade i slutet av förra veckan, utan tillhör en rivaliserande shia-muslimsk fraktion i Libanon. Så det är helt enkelt väldigt osannolikt att den typen av byteshandel lyckas? Ja, osannolikt.